I dagens geopolitiska läge är försvarsbehoven stora. Det krävs både militära och civila förmågor för att det ska fungera. Politiker och beslutsfattare måste hitta en balans mellan olika områden, såsom militära kapaciteter, sjukvård, infrastruktur och kompetensförsörjning. Alla dessa områden är viktiga och bara några exempel på en större diskussion. Så hur ser försvarsagendan ut? Vi fördjupar oss i Östersjöregionen under sommaren 2024. Saab är en aktör i försvarsindustrin och kunskap är en av deras drivkrafter. I den här serien kommer vi att hjälpa dig att få en bättre förståelse för komplexa frågor som rör försvaret. Det finns förmodligen ingen bättre plats, åtminstone i Sverige, att diskutera dessa frågor än i Visby under Almedalsveckan. Sedan grundandet 1968 är Almedalsveckan en demokratisk mötesplats för de som vill diskutera samhällsfrågor. Här samlas olika delar av samhället, från akademi till privata och offentliga aktörer, på en ö som ibland beskrivs som ett ankrat hangarfartyg, på en av de mest strategiska platserna för Sverige och våra allierade i närområdet. Över 2000 evenemang täcker ämnen som mänskliga rättigheter, offentlig sektor, klimat och nationell säkerhet. Och de flesta medverkande är samhällsaktörer på ett eller annat sätt. Så vad innebär det för Saab att vara en samhällsaktör? Saab är en samhällsaktör inom flera olika områden. Det mest uppenbara är kanske vårt övergripande syfte, att göra människor och samhällen säkra. Det är naturligtvis en väldigt viktig funktion, inte minst så som världen ser ut nu. Men vi är också en väldigt stor arbetsgivare i Sverige. Vi sysselsätter över 17 000 medarbetare. Och via våra stora projekt så sysselsätter vi dessutom partners och underleverantörer i många olika led. Så att på så vis så bidrar vi också till en hel del sysselsättning i samhället. Det är många företag och organisationer inom flera branscher som slåss om uppmärksamheten under Almedalsveckan. Men en sak har de alla gemensamt. De är med och bygger upp det som uppmärksammas mer än någonsin. Totalförsvaret och förmågan för samhället att fungera såväl i krig som i fred. Så vad är då samhällsaktörers och näringslivets roll i totalförsvaret? Ja, näringslivet är ju en väsentlig del i totalförsvaret. Så näringslivet är ju precis som alla andra i Sverige en del av försvarsansträngningarna. Totalförsvarstanken grundas ju i att alla i Sverige, alla invånare, behöver bidra för att skydda och försvara våra viktiga värden ifall det händer något. Näringslivet är ju en fundamental del av totalförsvaret, viktigare nu än det var faktiskt i det gamla totalförsvaret, eftersom så många tjänster som varje invånare i Sverige använder sig av i sitt dagliga liv är näringslivstjänster. Och jag tror att det är 85% av allting man gör varje dag har någon koppling till svenska näringslivet. Försvarsvilja är ju ett intuitivt begrepp. När man började prata om försvarsvilja så var det efter andra världskriget där man förutsatte att vi förstod att det var vår frihet och vår demokrati vi skulle skydda och försvara. De senaste 20 åren har vi inte pratat om försvarsvilja. Så den diskussionen är ganska ny igen. Och jag tror att om du ställer rätt frågor och frågar människor vad är du beredd att offra om din frihet, din rätt att få tro på vad du vill, älska vem du vill och säga och tycka vad du vill är hotad. Skulle du vilja vara med och bidra då så tror jag många skulle säga ja. Att alla bidrar med det de kan spelar alltså en viktig roll i händelse av kris. Inte minst för att vi ska kunna upprätthålla vår försörjning. Sverige är i det närmaste en ö och såväl import som export är beroende av sjönäringen. Sjöfarten spelar en enormt stor roll för Sverige. Vi är väldigt exportberoende och importberoende. Ungefär 90% av vår handel går till sjöss någon gång. Så sjöfarten är jätteviktig för Sverige. Östersjön är faktiskt ett av världens mest tättrafikerade innanhav. Med trafik naturligtvis till Sverige men också till de övriga Östersjöstaterna. Och Sverige kan man säga är ju ännu mer beroende eftersom vi är faktiskt en halvö. Så vill vi inte bara ägna oss åt handel med Norge och lite med Finland så måste vi faktiskt ha sjöfart. Och sjöfarten knyter ihop oss med Europa
och är därigenom också en del för att vi ska kunna ta del av den inre marknaden. Ett par tusen fartygsrörelser varje dag finns ute i Östersjön, och Östersjön tillhör faktiskt ett av de mest tättrafikerade områdena i världen. Vad behöver ni för att kunna upprätthålla sjöfarten och svensk handel i händelse av krig eller kris? Dels behöver vi ha svenska fartyg som vi helt säkert kan tillgå om säkerhetsläget försämras. Vi behöver ha rederier som kan driva dem, och vi behöver också personal ombord på våra fartyg. Men vi behöver också säkerställa att det finns ett skydd för sjöfarten. Framförallt de linjer och de kopplingar som finns för Sverige mot Europa. Sverige är alltså beroende av att transporterna till sjöss fungerar. Och det är många aktörer som bidrar till våra öppna sjövägar. Inte minst marinen spelar en viktig roll för att försvara och agera i vår unika miljö. Så hur ser förutsättningarna ut? Det som är unikt med våra svenska hav, det är ju att det är väldigt grunt i Östersjön. Det är en väldigt annorlunda salthalt. Vågutbredningen, alltså ljudutbredningen, skiljer sig åt. Och då behöver vi ha andra system än vad man kanske behöver ha ute i Atlanten. Sverige har alltså flest öar i hela världen. Och det har också gjort att vi har skapat förmågor och förband som kan verka i den miljön. Ja, och vad är det för förmågor som krävs för att säkra sjötransporter? Jag börjar allra längst ut, och då är det faktiskt så här att våra sjötransporter, de börjar ju inte utanför Göteborg. De börjar ju faktiskt globalt. Vi kan säga att våra ytstridsfartyg och våra ubåtar skyddar sjötransporterna ute till havs. Sen kommer vi lite närmare in, och då har vi våra minröjningsförband som kan minröja leder. Vi har våra amfibieförband som kan säkra kuststräckan och skärgårdssträckan. Och vi behöver ha våra basförband. Så att allt det här tillsammans, och jag väljer också att nämna helikopter även om inte det är marinens helikopter, så har vi den sjöoperativa förmågan. Men vi skyddar inte sjöfarten själva. Det gör vi tillsammans med polis, tull, kustbevakning, sjöfartsverk, rederierna själva, alltså näringen. En privat och offentlig apparat som skyddar sjöfarten. Vad finns det då för slags system som håller detta samman? Idag finns det ett litet modeord som heter Multi-Domain Operations, MDO. Och det svänger sig väldigt många med. Och det är för att vi inte ska jobba i de här stuprören. Så marinen ska inte jobba i marina domänen bara och så vidare. Utan vi ska jobba tillsammans på ett helt annat sätt. För idag är det multidomänt. Det är luftarenan, det är markarenan, det är sjöarenan, men det är också rymd och cyber. Alla de här domänerna måste kunna jobba tillsammans. Och jag måste säga, nu när vi ska få luftvärnsrobotar på våra ytstridsfartyg, det tillsammans med Patriot-systemet, det tillsammans med vårt kommande Global Eye, de tre systemen snackar om att kunna kommunicera och snackar om att skapa ett luftförsvar som är verkligen både high-tech och väldigt effektivt och väldigt långräckviddigt. Samarbete över domänerna är alltså av största vikt för ett fungerande försvar. Marin- och flygförsvar samverkar för att möta hotet långt utanför kusten. Sverige är ett av 2 länder i Europa och 5 i världen som har egen förmåga att utveckla och producera avancerade stridsflygplan. Flygdomänen kan vara helt avgörande, och det ser man till exempel i det hemska kriget i Ukraina just nu, där man har svårt att upprätthålla en överlägsenhet i flygdomänen, och då förflyttar sig kriget väldigt snabbt ner till marken och blir, som alla har sett, ganska fruktansvärt. Så kan man ha en stark avskräckande effekt i luften, då har man mycket att vinna i sitt försvar. I ett starkt luftförsvar så kommer det ganska lång överskådlig framtid finnas utrymme för båda typerna av system. Det kommer alltid krävas att det finns en människa i loopen väldigt nära när den ska lösa sin uppgift. Men självklart kan man komplettera det med obemannade system. De kan hjälpa till att lösa olika typer av uppgifter och komplettera varandra. Och det är dessutom så att det finns ju mycket likheter mellan att bygga en relativt stor bemannad eller obemannad farkost. Men det finns också väldigt mycket olikheter. För att den bemannade farkosten, dels så måste du skydda piloten. Piloten ska ju komma hem, det är ju det som är själva huvuduppgiften. Att utföra uppdraget och komma hem levande.
Sen finns det ju även andra typer av komplexiteter. Hur hjälper du en pilot att enklast utföra sitt uppdrag? Och det ställer ganska stora krav. Men det gör ju också att piloten oftast klarar av att göra mer komplexa saker än vad ett obemannat system klarar av idag. Till exempel så är Sveriges nya stridsflygplan Gripen E, det är ju ett helt nytt stridsflygplan. Det är utvecklat under parollen Code in the morning, fly in the afternoon. Vilket kan låta tämligen enkelt när jag säger det, men vilket är banbrytande i flygindustrin. Att göra programvara för flygande system är oerhört komplext, för det kräver så väldigt mycket säkerhet. Men vad vi har gjort och insett är att vi måste bryta den här trenden, men att det tar 3, 5, 7 år att göra saker. Så vi har byggt ett system där vi kan utveckla funktionalitet i princip klart på morgonen och sen flyga på eftermiddagen. Och så enkelt som det låter kräver en otrolig insats av ingenjörskunnande i hela landet för att lyckas med. Rent konkret så betyder det att du har en helt annan rådighet i att följa med i teknikutvecklingen, men att också kunna ställa om du ser att du har ett problem. Till exempel så har det varit i media att man har sett att GPS är utstört över Östersjön. Ja, kan vi hitta på ett sätt att navigera i luften utan att använda GPS? Ja, det är klart vi kan med avancerad mjukvara. Och i Sverige, då har vi ju rådighet. Då skulle man kunna säga till Saab, kan ni ge oss det? Och vi har ju förmågan att göra det då extremt fort. Om man vill ändra ordningen på vilka vapensystem som är viktiga, om man ser att man behöver förändra hur man använder sina sensorer, om man vill använda AI för att analysera data. Allt det där kräver att man har byggt en produkt som är anpassningsbar. Och har man inte gjort det från början, då är det tyvärr kört. Då får man börja om. Men om du till exempel skulle ha en annan aktör som inte har byggt ett sådant här system, då kan de säga absolut, men det kommer om 7 år. Det är den stora skillnaden. Vi har fått höra olika exempel på vilken typ av försvarskapaciteter som behövs och om den svåra uppgiften för politiker och beslutsfattare att prioritera. Marinchefen nämner, förutom flyg och marina förmågor, även mark, cyber- och rymdkapaciteter. Det är alltså många svåra och omfattande beslut som nu blir än mer komplexa i och med Sveriges inträde i NATO. Så hur mycket påverkas egentligen beslutsprocesser och förmåga? NATO innebär stora förändringar av Sveriges försvarsförmåga. Vi kommer nu att ingå i ett regionalt sammanhang där vi måste lägga ett pussel tillsammans med våra grannländer främst i en regional plan. Och därför krävs det ett rambeslut om ekonomin, men det krävs också flexibilitet för hur NATO kan förändra målsättningarna och kraven på Sverige. Och det kräver ju att Försvarsmakten får ett visst handlingsutrymme framöver. Hur ska man se på vår egen förmåga kontra den gemensamma förmågan? Den egna förmågan är viktig. I NATO så finns ju ett nationellt ansvar, artikel 3. Men jag tror att det är viktigt att påpeka att det nationella ansvaret innebär inte att man måste göra det själv. Så även fast det är en artikel 3-fråga, alltså den nationella motståndskraften, så kan den byggas tillsammans med andra. Och även på denna punkten så kan vi alltså bygga förmåga tillsammans med framförallt våra nordiska grannländer. Det finns stridskrafter uppe i norr, både i Norge och Sverige och Finland, som skulle kunna knyta samman. Och på samma sätt så har vi också samarbetsmöjligheter nere i söder tillsammans med danskarna. Så även artikel 3, så att säga, den egna nationella förmågan, kan byggas tillsammans med andra. Och sen är det viktigt också att man håller kursen när det gäller försvarsutgifterna. Det är ju inte så stor poäng att gå med i en klubb om man börjar slarva direkt med medlemsavgiften. Vad kan Sverige erbjuda i NATO-samarbetet? Sverige har en viktig roll på nordflanken. Dels i form av ett geografiskt område som NATO behöver för att kunna ta sig till frontstater som Finland och de baltiska länderna. Men Sverige har ju också nischkapaciteter, alltså speciella förmågor som är intressanta för alliansen. Vi har ett relativt starkt flygvapen, vi har vissa marina förmågor som är unika. Och det kan Sverige verkligen bidra med. Men den geografiska aspekten är väldigt viktig också. Med Sverige och Finlands medlemskap så skapar man en väldigt svår situation för Ryssland i Östersjöområdet. Och det är av stort värde för NATO. Ja, ett sammanslaget nordiskt flygvapen skulle vara en oerhört stor styrka för NATO i norra Europa. Och sen är det också att Sverige kan erbjuda redundans och
baser på djupet för både Finland och NATO-länder nere på kontinenten i händelse av krig. Och när det gäller Östersjön så är våra svenska ubåtar är ju en mycket stor tillgång för att hålla Östersjön fritt från ryska kustinvasioner. I en tid av osäkerhet och geopolitiska spänningar är det viktigt att bygga upp sin egen förståelse för dessa komplicerade frågor. Kunskap är en drivande faktor på Saab och därför kommer vi att fortsätta erbjuda djupdykningar i viktiga ämnen. Saab grundades i liknande oroliga tider 1937 och har sedan dess utvecklat plattformar för att garantera fred och säkerhet. I den här serien kommer vi att bjuda på kunskap och låta dig dra dina egna slutsatser.